Han är fånge på livstid i ett fängelse kallad fabrik. Han har inga vänner, pratar bara med sin maskin. Och ingen frågar någonsin om hur han mår. Bara skrattar bakom ryggen och går. Illusioner, drömmar och tankar, det är det som håller honom vid liv. Illusioner, drömmar och tankar, det är det som håller honom vid liv. Illusioner. Han är ensamheten själv, han är ångest, han är sorg. Ingen bryr sig om honom på verkstans kalla golv. Och kanske drömmer han om ett annat liv. Illusioner om ett liv där han finns. Och illusioner, drömmar och tankar, det är det som håller honom i liv. Illusioner, drömmar och tankar, det är det som håller honom vid liv. Illusioner. Total apati, ja, det upplever han varje dag. Han är alltid på jobbet fast han aldrig mår riktigt bra. För så länge han lever i våran värld är det drömmar som är någonting värt. Illusioner, drömmar och tankar, det är det som håller honom vid liv. Illusioner och drömmar och tankar, det är det som håller honom vid liv. Illusioner. Illusioner.